45 sekunder. –30 sekunder. –15 sekunder. Det är dags för final. Zlatan Knik mot Bertheim. –100 kvar. Här kommer de. Och de... här iväg. Invändigt Zlatan Knik, utvändigt Bertheim här in mot den första svängen. Jämsides fortsatt när de nu är inne i kurvan. Zlatan Knik får någon längd till utvändiga Bertheim som fortsatt finns någon längd bakom. Kristoffer Eriksson kör vad som går där framme med Zlatan Knik. Har ett 20-tal meter till Bertheim när de nu går ut på den sista långsidan och nu ska byta spår. Zlatan Knik kommer för sin del till 500 meter på kilometertiden 05,7. Zlatan Knik med 20 meter fortsatt till Bertheim som nu finns på innerspår och ska byta här då när vi går in i den sista svängen. Zlatan Knik där en bit ut i banan. Bertheim på innen. Suger sig närmare när de är mitt i svängen. Fortsatt längden till godo för Zlatan Knik. Bertheim närmar sig på insidan när de nu strax kommer in för raksträckan. I princip jämsides med nu litet grepp för Bertheim på innen. Zlatan Knik, Bertheim. Bertheim med grepp på innerspår. Zlatan Knik försöker, men det är Bertheim som tar hem The Great Eight på tiden 08,5. Och då är resultatet klart även från finalen här i The Great Eight. Och här segrade 3 Bertheim och Carl-Johan Jeppsson på tiden 1.08,5. Och tvåa då 6 Zlatan Knik och Kristoffer Eriksson. Årens följer finalen 3-6.
Time och Carl Johan Jeppsson vinner The Great Eight. Ge varma applåder till hästens tränare och skötare Helena Edlund tillsammans med sin kära sambo Jörgen som är på väg till vinnarcirkeln. Bear Time och Kalle Jeppsson alltså vinner av 250 000 kronor och tar alltså hem The Great Eight. Prisutdelare är representanter från Husman Hagberg i Bohuslän som var en av åtta sponsorer som gjorde The Great Eight möjligt 9 augusti 2024 på Åbytravet. Ge en varm applåd, Bear Time! Kommer han från Bear Time som vann sina tre hit mycket enkelt och kommer alltså hem 250 000 kronor. Stor applåd också till andra hästen Zlatan Nick som tillsammans med Kristoffer Eriksson slutade tvåa. Och vi behöver två stycken herrar också som ska överräcka den här gigantiska pokalen till Jeppsson. Jag vet inte om du har varit på gymmet, Kalle, men nu vill publiken se en riktig pokallyftning. Och en flaska champagne där det står att du är The Great. Gratulerar! Ja, stort tack. Hur sätter man in det här i en karriär? Ja, det var ju speciellt det här loppet och jag trodde inte det skulle kännas så här. Det var lite, ja, man ska inte säga nervöst, men det var ju mycket att fundera på inför det här loppet. Dels reglerna och sen hur man skulle lägga upp det med hästen inför lopperna och emellan lopperna och sådär. Så att vi, men jag tror vi gjorde det mesta rätt i alla fall. Vi har ju snackat om The Great Eight i över ett år och du har kommit smygande med Bear Time, Bear Time, Bear Time. Varför är det här en häst som passar på de här förutsättningarna? Ja, men han är bra på allt. Han är startsnabb, han har inga problem att springa en bit ut i banan. Han är både stark och snabb så att han har det mesta som en bra häst ska ha. Så att, ja, han hade nog kunnat sprunga ett lopp till som jag kändes i finalen. Som du hade läst på loppet med de förutsättningarna som fanns, blev det så här som du tänkte? Missile Hill åkte ut direkt så att det var ju den som var favorit var ju borta då. Sen slog vi Fredrik Bes i semen där. Så att, men alla lopp ska köras och Kristoffers häst hade imponerat i sina försök. Så att, vi försökte hålla fokus hela vägen och han visade sig att han var bäst idag i alla fall. Hur kände du det i finalen? Det kändes bra. Gjorde det. Han var mjuk och smidig när jag kom ut med han gjorde provstarten och sen gick bra genom första kurvan och jag tyckte det kändes bra hela tiden så att han vann ganska säkert i alla fall. Det är två stycken flaskor vi har köpt så vill du
ha lite champagneregn över publiken så får du. Ja, du är vild om det här. Nej, jag vill. Skaka på huvudet. Ja, nej, men de slipper det då. De har fått tillräckligt med väta på sig ikväll. Så är det säkert. Stort grattis. Tack snälla. Helena och Jörgen, kom upp. Och pokalen är ju till ägarna och tränarna, Helena. Har du någonsin sett en större pokal? Nej, och jag har faktiskt den från en V65-cirkus med Clipton. Men den är mindre. Hur har du känt under den här dagen? Ja, det här var en fruktansvärd dag. Usch, ja. På vilket sätt? Ja, vi skulle ju plasta hovar och ta av skor lite grann så här. Och så blev det nu skor i bak i finalen. Hur har Bertheim tagit det här? Och har han förstått vad han gör hela tiden? Nej, han har varit otroligt taggad efter båda försöken. Och nu är han betydligt lugnare. Det är en otrolig häst jag har. Hur högt smäller den här segern för er? Ja, men jättestort. Ja, men det är inte bara liksom jag, men jag vill tacka Anke Edvardsson som masserar. Vi har Ola Karlsson som skor idag. Har Björn Jansson hjälpt oss med plastning och ta av skor. Och nu ska han vara snäll och slå på skor. Och vi har Daniel Schützer som är vår veterinär. Sen har jag Jörgen som sköter markservicen och jag sköter hästen. Och det finns ingen häst i hela världen som är bättre på The Great än Bertheim just nu? Just idag så är det ju han. Stort grattis. Tack så hemskt mycket. Ge en varm applåd, Helena Edlund. Och Jörgen och Helena. Ja, fram alla blommor. Det är alltså en gående segerdefilering i en varm applåd återigen för Bertheim som vinner The Grey tillsammans med Helena Edlund och Carl Johan Jeppsson. Festen fortsätter här på Betravet. Det kommer att vara live musik igen i lobbybaren. Stort tack för att ni kom.